välkomna till dagens lite mer vanliga vlogg. Och ja, det är tisdag idag, klockan är typ 1, 2. Klockan är 2 till och med. Jag ska ta och visa husvagnen lite. Men under tiden så står ju bilen här ute på tomgång, för det är typ 26 grader varmt ute idag. Så, och det är svart bil och det är ganska varmt i solen. Typ så här varmt, ska bara låsa. Ja, här står bilen. Ska ta och slänga in kameran i skall. Som ni kanske vet så är det gatubil snart. Och här ska ni få se husvagnen vi kommer åka dit med. Så ser ni ut för tillfället. Så. Nu ska vi komma någon dekal här uppe, tänkte jag. Sen någon dekal här nere. Och liknande på andra sidan. Men samma sak, här uppe kommer det också en dekal. Och man kanske inte vet, men jag har ju fixat i ordningen här husvagnen ganska mycket. Nytt golv, nya kuddar, finns fortfarande lite att fixa. Ska hänga upp en gardin här borta på den. Byggt här lite. Instrumentpanel här. Kan se vad som händer. Har ju satt upp LED-slinga här hela vägen runt. Nej, så det blir ganska nice här. Det är ljust, luftigt. Nu har jag satt mig i bilen. Jag ska åka till Danne. Jajamän. Vi ska ta och käka lite mat. Så jag ska förbi affären först. Köpa lite potatis, kanske någonting att dricka. Och sen blir det väl lite käk. Får vi se vad som händer sen. Vi blir antagligen åka till crossbanan. Så häng med. Vi kommer fram till Danne. Och lite matvaror här med oss. Så nu blir det lite käk. Han gömmer sig nog här allra längst bort. Tror jag. Då har vi käkat lite grann. Och eftersom jag har lite ont i min fot idag, fått en smäll när vi åkte i Vimmerby senast, så ska inte jag köra, utan jag blir bara fotograf idag på crossbanan. Ska vi åka med crossbussen och hämta Dannes cross, och sedan så är det raka spåret till Tranåsbanan. Det finns inte den där jävla fläkt i stan. Vad är det för något jävla samhälle vi bor i? Fläkt. Ja, fan. Då måste jag ha fläkt. Då man bor i crossbanan. Och när man själv inte kör så får man vara fotograf och filma lite. Så har ryggsäck, vattenflaska med till Danne. Så ska vi gå ut här till lämplig plats och stå och kika lite på honom. Som ni precis såg så höll ju Danne på att krascha precis här. Så ja, vi fortsätter väl. Vi har ju coachen himself där uppe. Wow! Nu är det färdig åkt på crossbanan och nu ska vi lasta av, tvätta. Får vi se vad vi hittar på sen.
färdigt för idag. Ska jag sätta mig och redigera det här. Och ja, hoppas det har varit någonting som ni tycker om att se. Och vill ni se mer av detta så kommentera jättegärna här nere i kommentarsfältet. Och tycker ni om videon så glöm inte att ge den en like. Uppskattas jättemycket och glöm inte att prenumerera. Och då hörs vi nästa gång. Hejdå!